god morgon onsdag. Vi ska starta upp en ny vlogg här, som ni hör. Det regnar ute. Hampus är ute och cyklar. Erik tog bilen till jobbet idag, vilket gjorde att Hampus nu fick cykla till förskolan för att lämna barnen i regnet. Så han har på sig shorts, för att det var liksom ingen idé att ta långbyxor. Sen hade jag fått två paket som var inne på bin, så han ändå nu skulle cykla halvvägs. Så fick han ta en runda förbi Ström, om man säger också. Men han ska ju ändå cykla en runda, så jag tänker att ja, det spelar liksom ingen roll. Han kommer ju ändå cykla. Så att han ska hämta ett paket nere vid Järnvägsgatan, heter det väl, va? Järnvägs... Ja. Nere vid DHL där i alla fall. Och så ett paket på ICA. Från samma ställe. Så jag vet inte varför de gör så att något skickas till ett ställe och något skickas på ett annat ställe. Ingen aning. Ganska onödigt att vi åka till två ställen. Men nu cyklar han ju, så att för miljöns skull så spelar det ingen roll. Ja, nej, men så att han skulle fixa det, så han kommer väl hem sen. Nu är klockan 9:30. Han borde vara på väg tillbaka i alla fall. Hoppas jag. Jag ska ta ett tag i de här kläderna. Vi sålde en massa barnkläder förra veckan och i måndags. Och vi har bara lagt ner allting i påsar. Alltså, om nu Anna-Stina har köpt 3 grejer, då har vi lagt ner det liksom i en påse, så har vi bara ställt bort den. Men Anna-Stina kanske har en till påse från förra liven. Så nu måste jag plocka upp allting i påsarna och paketera ihop det, så jag ser om det är någon som har köpt fler saker för att kunna samfrakta. Lite dubbeljobb, men så blir det när man har två lives efter varandra. Så det ska jag ta tag i nu och ta fram det, så att det, jag kan börja på med det. Jag kommer inte hinna klart idag, men jag kan börja i alla fall. För Nils och Signe fyller år idag, så att vi ska även göra tårta till dem. De har ju taggat det här nu, hjärnet. Två tårtor blir det givetvis, så de får en varsin. Ja, vi har fuskat, eftersom vi nu fortfarande är i husvagnen, så har vi fuskat och köpt färdiga bottnar. Men de ska ju ordas i alla fall, om man säger. Så att det ska vi också göra sen. Och nu ska jag hinna innan 2. Ja, kanske vi ska. Ja, det ska göras i alla fall innan. Vi kanske ska städa av lite grann här inne. Nu vet jag inte, jag tror att vi ska fika ner hos Hampus föräldrar, eftersom det blir lite trångt att sitta här. Men det är väl alltid schysst att städa upp lite grann. Ska även städa upp ute i förtältet. Det är så himla lätt så här. Okej, en pantflaska, så slänger man ut den bara. Skitdumt. Så det ska också städa upp sen. Men vi börjar med det här, tror jag. Då var jag tillbaka från min regniga cykeltur. Alltså, det är ju så här, hade vi haft två bilar på gården idag, då hade jag tagit bilen med barnen. Nu hade vi inte två bilar, och nu i efterhand så är det så här, ja, men det var ju bra då. För då vart jag tvingad att ta min motionsrunda. Och jag tänkte, ja, jag cyklar till förskolan fram och tillbaka, så i alla fall i det här blöta. Och när jag var på förskolan så plingade det min telefon. Då fick jag två meddelanden av den här damen. Där stod det var gulligt. Ja, det var supergulligt. Vad fint att du skickade till mig när jag är ute och tränar. Ja, jag älskar dig också. Ja, jag vet att det är det bästa du vet, ja, när man skickar till när du tränar. När folk stör mitt i träningen, det är, ja, det bästa jag vet. Och så bara, jaha, två paket ska hämtas ut här. Mm. Just det, nej, men då är det bara att cykla de ytterligare. Ja, men jag tänkte så du får din träning. Jag tänkte, ja, du ska ändå ut och cykla. Jag sa det till dig, ja, förut. Att du kommer ju ändå cykla den här biten, så det spelar som ingen roll, tänkte jag. Nej, det är sant. För hade jag cyklat bara tillbaka, så hade jag bara kollat klockan. Men nej, men 20 minuter till. Du är så inte smart nog att tänka, nej, att det regnar ut, det tar en kortare runda. Nej, nej, utan då skulle jag ju cykla vidare i alla, ja, fall. Mm. Så då tänkte jag att du kan lika gärna hämta dem. Ja, och det vart ju bra, för det är ju fin cykelväg, den biten, den invigdes igår. Ja. Visst var det så? Cykelvägen. Ja, cykelvägen, ja, där, så den är superfin. Den på korv och grejer. Ja, vi var inte där tyvärr, men ja. Så att då cyklar jag hem till ett paket. Så nu har du ska få... Vet du vad det är? Nej, jag... Det är något från Geggamoja, vet jag. För det stod det i sms-et. Men... Ja, jag var ju med Moa som tandläkare för någon dag sedan. Men hon var ju så himla duktig och brydde sig inte om mig. Hon låg där i stolen och skete mig. Ja. Så att då satt jag och shoppade lite innan. Medan. Ja, ja, just det. Nej, men barnens
fliskläder var för små. Ja. Så att jag klickade upp lite nya fliskläder till dem. Ja, just det. Det behövdes ju kanske. Ja. I år var det från Gigamoje. Nu har jag kanske ska spara. Och jag var lite osäker på storlekar bara. Så nu är det så här. Jag har tagit en storlek för stor till alla barn. Ja. Men tog jag storleken som de har exakt nu så känns det som att det skulle bli för litet. Mm. Och då vill jag hellre ha det lite. Ja. Lite större. Ja. Så nu kan du slå in det där till Nils och Signe. Tycker jag är smart. Mm, jag har också en sak jag ska slå in till Nils och Signe som ligger här inne. Jaha, smart. Vi har ett spel där som vi ska vi ska göra reklam för. Men vadå, det är ju vårt jobb att göra reklam. Jag tänkte att du fattas till en. Ja, så att om du slår in den där så kan vi slå in det spelet. Ska jag visa spelet. Den som är... Mm, det kan du göra. Jag kan visa den som är... Det här är Ture. Kan visa. Han ska inte, han fyller inte året ett och tag. Så här vart den. Ja, men den var ju nice. Ja, men alltså... Och blått till alla. Ja. Ja, nu har det inga nallepugult som hade förra omgången. Jag är lite så här nervös över egentligen med massa mönster på. Ja. Samtidigt så vet jag att barn tycker det är kul. Så jag har sjunkit lite en bit. Ja. För att, ja. Ja, men Signe har ju också mönstrad också från Gigamoje. Ja. Ja, en med hjärtan på sen innan. Ja. Som hon älskar. Så att det är rätt mönster, det blir nog bra. Ja, nej, men så det fick bli de här i år. Mm. De skulle liksom vara under så det spelar egentligen ingen roll. Nej. Men ja. Sen vet vi att Gigamoje har bra kvalitet. Så att det hängde lite på det också. Ja, faktiskt. Vi har ju sålt Gigamoje förut. Och ja, vet vi hade jag. Det i våran barnkvalitetsbutik. Vi vet så det. Så det var det. Och vi fick skäll igår. Eller min mamma hade fått skäll. Och våra vägnar. Liksom. Oh, ja. Hörde du inte det? Va, nej. Att de hittade mössor på förskolan. Jag hade glömt att skicka ner mössor till Birk. Jag hittade mössan idag. I cykelvagnen. Ganska skitig. Mm. Det var därför han inte hade den tydligen. Den var låg ju där. Ja. Ja, så att jag köpte även mössor. Alltså frismössor. Mm. Ja. Tyckte jag att den frismössor var fin? Tyckte jag det? Jag kan fundera på det nästan. Ja, du kan fundera på det lite grann, men det blir säkert bra. Ja, det blir säkert bra. Ja, så det köpte jag till dem. De har fått likadana allihopa. Ja, nice. Såklart. Såklart, ja. Och apropå att Nils och Signe fyller år nu då. Vi ska ju också göra lite tårta idag i planen. Ja, jag började städa bänken. Ja, redan igår började jag. Nu ska jag se om jag får se bakom dig här. Ja, jag tänkte jag skulle göra glas. Alltså, ja, du vet, så här, av socker. För Signe ville ha någon form av frost eller någonting. Så tänkte jag, men jag gör sån här. Så jag tänkte, jag smälter socker och färgar den blå. Och så tar man och gör det bara. Då bränns ju sockret lite väldigt lätt. Och det blir gult. Och vad händer när man blandar gult och blått? Då blir det grönt. Mm. Så nu har vi grönt glas här. Ha, tänkte jag. Skit också. Tänkte jag, nej, men då gör vi någon form av vet, turtles eller hulken eller någonting till Nils av det. Och så gjorde jag ett nytt försök. Då blandade jag lite... Mycket bättre. Då blandade jag lite vatten i. För jag tänkte, jag läste på att ja, man ska ha vatten och glukossirap eller någonting. Så då gjorde jag ett nytt försök. Ha, men, då var det inte glas längre. Då var det... Jag skulle vilja säga att det är mer som snö. Jag tror vi kan använda det till snö. Ja, jag tror det också. Vi krossar och gör det smått. Vi gör det som strössel på tårtan. Mm. Mm. Singen i morse då. Och då hörde jag på henne. Åh, det vart som en klubbatårta. Det där borta, det var ju klubba. Alltså det är precis som en klubba. Hon bara, wow. Och det här, sa hon till mig. Jag kan slänga, eller? Det där får du nog göra om. Okej, det är bra att hon sa det, för jag tycker också det. Ja. Att det här får göra om. Ja, så att, okej, vi kan försöka använda det där som snö. Det där kan man använda som någon hulken, bygga någon cool grotta eller något, jag vet inte. Mm. Och när jag ändå var på Ica så köpte jag glukossirap. Ja. Så du tänker att du ska göra på riktigt? Ja, vi gör ett nytt försök att få till blått glas, is, vad det nu ska se ut som, för att singeln ska bli nöjd. Okej. Det är viktigt. Det är viktigt. Så nu kör vi det. Mm.
Bara man har rätt grejer så är det ju inte så himla svårt. Här har vi glas till, eller is nu då, till den här frostinspirerade tårtan, eller vad vi ska göra. Den här tror jag Signe kommer vara nöjd med, för nu har den korrekt frostfärg. Den är jättefint blå. Det, hur man gör det här, så nu ska vi se. Man använder socker, glukossirap, vatten och lite karamellfärg. Och så kokar det där till 3 miljarder grader. Och sen så häller man detta på ett bakplåtspapper. Klart. Nej, men jag kan skriva här nere i beskrivningen hur receptet ser ut. Då har vi varit och diskat, hängt tvätt, jag har duschat, det är ju kalas som sagt idag, så det är läge att allt fräsch. Jag tänkte att vi ska börja med tårtorna, och vi ska göra enkla tårtor bara med sylt och marsan vaniljkräm i mitten. Det är liksom det som barnen tycker är gott, så att vi får, hoppsan, ta fort partyhatten här i golvet. Det är det som de liksom tycker är gott, och då håller vi oss till det. Vi ska ha jordgubbssylt. Vi brukar ha hallonsylt, men det här är ju tipset nu då. Att om man är på affären och kollar, så kostar en burk jordgubbssylt kanske bara, vad kostar den? Typ 26. Kostar den 26? Skitsamma vad den kostar. Jordgubbssylt, det är billigare än hallonsylt. Så att vi ska ha jordgubbssylt i tårtan istället för hallon som vi brukar. Jag tänker på det här, många saker som man liksom kan kanske ändra på som inte spelar så himla stor roll. Det är klart att det smakar olika med jordgubb och hallon. Men om ni hör det från bakgrunden så är det här som fyller vatten. Men det är inte så att jordgubbssylt är äckligt, om man säger så. Den är fortfarande gott. Så, tips. Byt hallonsylt mot jordgubbssylt så ni tjänar några pengar. Ka-ching! Ja, alltså på tal om det med sylten där för att tjäna pengar eller spara pengar. Jag tänker mig att det är fler än vi som har... Nej, men han gick. Han kommer snart, Moses. Han skulle fylla vatten. Lite nervös över att någon går ut. Ja, men vi står ju inför en vinter och de hotar med att det ska bli kallt. Så att man får liksom dra in och tänka sig för. Redan nu tänka smart när det gäller olika saker. Jag tänker att vi faktiskt ska boka till exempel någon bakstuga och baka bröd. Då drar ju inte ugnen någonting, och så kan man baka liksom jättemycket på en gång. För bröd är ju skitdyrt. Ni vet en sån här vetetub som man, med såna vanliga vetekakor. Den är ju typ kostat 28 förut. Den är uppe i 38 nu istället. Det är liksom 10 kronor. En annan sak som är smart, det är faktiskt att sopsortera. Vi köpte ju färdiga bottnar för att vi har lite svårt för att göra bottnar. Eller svårt, det går över, men för enkelhetens skull så köpte vi bottnar. Sortera. Sortera allting. Det är både bra för miljön och ni behöver inte tömma sopkorgen. Vad heter det? Soptunnan så himla ofta. Har man både gjort bra för miljön och sparat på pengar. Hur bra? Nej, men det finns liksom små saker som man kan tänka på som faktiskt inte gör så himla stor inverkan på ens liv. För det är ju så. Det är ju klart att nu hotar de att elräkningen kostar 30 000 i månaden. Det är ju liksom, det är orimligt. Och att det är klart att sänka värmen som man har så att det är kallt inne, det märker du ju. Så att du kanske inte kan sänka hur mycket som helst, även om du kan sänka någon grad. Men många bäckar små tänker att kring det här andra som inte är så hela som inte är hela världen. Det gör liksom ingenting om du sopsorterar. Det är inte något som påverkar dig, utan det är bara att lägga det i en annan grej. Byt som sagt hallonsylten mot jordgubbssylt istället. Du kommer liksom överleva den förändringen, jag lovar. Vad har ni för bra tips? Så här, spartips som ändå inte gör någon jätteförändring i eran
eran vardag, utan egentligen bara är bra. Både för plånboken och miljön. Skriv gärna vad ni gör för att minska ner på kostnaden nu när det hotas med sämre tider. Eller kanske den är sämre tider. Men ja, vi till exempel hänger vår tvätt nu istället för att använda torktumlare. Torktumlar, sängkläder och handdukar. För att det, både på grund av utrymmesbrist och att handdukar tycker jag blir bättre när man torktumlar dem. Men annars, vi har ju faktiskt varit ganska dåliga på att hänga allt. Jag har ju kört in liksom strumpor och sånt, och man inte orkar så bara in med det. Men nu har jag faktiskt hängt allting, och det är också en sån här grej, att slippa köra torktumlaren. Det är faktiskt inte så himla jobbigt att hänga strumpor. Du måste ju ändå liksom räta ut strumporna och para dem och grejer på efteråt, så varför inte bara hänga dem så det är lätt att ta ner dem sen. Nu ska jag göra tårta och sluta babbla. Nu har jag inte hunnit vispa grädden än, men i normala fall så brukar jag faktiskt dra en ring med grädde runt här för att hålla inne sylten. Nu, som sagt, lite tjolvigt att hålla på med allting samtidigt, jag ska vispa grädden sen. Men tipset är ju annars att dra en sträng runt, då håller det inne innehållet. Sådär, då var tårtorna klara. Eller vi har inte dekorerat dem än. Men det här är Nils tårta. Som jag hade i karamelliserad mjölk. Det är min. Fick jag till, ja, det smakar lite kola. Is. Och den här är till Signe. Kan jag få bra is ut på min tårta? Vi ska fixa det. Oj, lägg inte armen på min där. Så att, vi ska dekorera dem här. Sen är de klara för kalas. Ja! Fyller år då? Mm. 7 år. 7 år. Hur gick det till? Inte. Nej, inte jag heller. Ingen aning. Grattis. Tack. Men du kanske krossar lite, för då ska man ju strössla med det här. Akta så du inte hänger med håret i där. Har vi morten här? Nej, vi har inte morten här. Det här. Det är också is. Fast hård is. Det är som en glasruta. Så, dags för tårtgörning. Ni ska dekorera Signes tårta blir det först. Ja, jag känner att den där... Oj. Ja. Det här känns farligt. Så, smash buddy i hjärnet. Det är inte... Får jag försöka? Går bra, Birk? Jag försöker. Åh, herregud. Nu är det min tur. Får jag försöka? Ja, får Signe prova. Du gör stress eller? Jag tror inte det. Ja, den är tung. Ja, ta det lugnt. Vi flyger åt andra hållet, tror jag. Vänta! Akta hans hand där nu då. Mosen ska komma in. Kör. Det var inte så lätt att krossa sina frågor. Jag trodde det skulle bli mer som ett blått socker. Krossa hela bordet. Ja, vi får vara lite försiktiga med de fina borden. Nej, inte fina borden. Är det inte fina borden? Jo, det är det. Bara om vi tar bort det här. Ja, nu ska jag lägga lite stund på att fixa det här. Ja, det blir stressigt. Pang, pang, pang.
och då kommer det skitont. Ja. Nu är du stressad. Jag har varit försiktig så man inte gör illa sig. Då vill jag, om jag får önska nu. Ska du önska? Att du stresslar inuti ringen här liksom. Inte på den där. Eller? Mm. Det tycker jag också. Då är, det har mamma jag önskat. Ja. Jag vill också... Strössel. Är ni överens om ni ska ha, hur ni ska ha det? Hur har du tänkt då? Jag tänker att man bygger så här, om vi får till spetsar där så bygger vi liksom runt den så här. Som är, alltså, jag vet inte. Får jag lägga mig lite grann? Som håller på att växa. Kommer här att hålla tills, eller ska man vänta? Nej, det kommer hålla. Vi ska se om vi får till spetsar av den här. Vad tror du? Det sitter fast. Ja, det är lite grann. Det är lite kallt. Ja. Man får skala den eller hur den ska sitta. Ja, tryck ner så. Så, tryck ner den sen så. Ja, du behöver inte trycka den där nere i botten. Så. Inte så. Jag kanske inte så djupt i här. Sätt i. Kan jag få den där? Ture kan få den. Ja, Ture har du så här så grädd där. Har inte långt ner så? Så. Okej. Ja. Det är inte upp och ner så. Här. Här kommer det finaste tårtan. Ja. Vänta. Oj, vilken stor. Här ja. Ska jag vara så länge. Nu lämnar jag smälla. Nej, stopp nu. Låt den vandra, Pick. Gör den där biten. Ja, den var typ perfekt. Att ha... Aj! Här tar jag. Är den vass? Ja. Nej! Nej! Nu är det majken! Nu är klockan 16:15 och jag har bytt kläder på alla barnen. Hampus ska ner och fixa på tvätten. Tårtorna ska bäras ner. Kakorna är nerburna. Och vi inväntar de som ska komma. Ja. Ja, mamma kommer också. Vi ska vara ner till farmor och farfar. Vi går dit ner. Så att vi går helt enkelt ner och förbereder lite grann där nere. Och inväntar främmandet. Det är min tårta. Ja, det är din tårta. Ja, den hade kraschat på sidan där. De hade vikt. Måste det vara några leksaker? Mamma, vad står det i den här? Den är tillsammans till er. Nej, till! Till! Det här är tillsammans. Nej, nej, nej. Glaserna känns ju lite riskabelt. En sak! En sak? Det är en dubbel mus. Hon behöver det. Det är du. Ja. Vill du ha hjärna? Ja. Jag tror att ni måste liksom knyta upp den här. Men där får man kanske göra ute sen. Ni får läsa instruktionsboken. Vad är det här? Vad är det här?
Där tycker jag att jag har en jättegummi. Gummi! Jag har den här sen. Ja, då var den där sen. Kinder! Jag har inte jättegummi. Nej. Jag har inte jättegummi. Vad bra! De där kulorna är ju hemskt. Kolla henne! Det är också något såpubble. Jag ska ta det. Ja, kanske det. Det är lite mer från det. Vad är det här? Ja, vad är det där? Det är ofta. Mm, det är pengar. Ja, Jimmy visste vad det var. Han hade den förr. 7 år. Det ska man ha till. Vad ska jag ha där? Kanske följer slagen önskar mig. Nils 7 år, grattis på födelsedagen. Lucky önskar baby. Mamma och morfa. Lucky baby. Vad är det? Alltså 4. Mm. Mamma, vart är min? Där. Jag såg inte. Nej, det var så liten. Här. Här. Då har vi dagen efter kalaset och jag försöker röja upp efter det. Alltså vi hade ju inte ens kalaset här inne, men hela husvagnen är upp och ner. Ja men ni vet, det skulle bakas tårta, det skulle stå sin paket, det skulle ätas mellis och middag innan. Och vi kom tillbaks med då halvätet, alltihopa. Alla paket de hade fått och allting. Så att hela husvagnen var verkligen kaos. Jag har ju även några paket att ta ett tag, jag hann ju inte det igår för det var fullt upp från morgon till kväll. Så att de ska vi göra. Vi har en intervju faktiskt klockan 12 idag. Så att planen är att försöka hinna få väg, eller få väg paketen kanske vi inte hinner, men hinna mejla och väga och så innan 12. För att sen kunna få väg dem på eftermiddagen. Vi är lite fast här för Erik tog bilen i morse, så att vi kanske inte, vi kommer ingenstans. Eller ja, vi kan komma någonstans. Då får vi ta epan och byta bil med Erik. Eftersom epan har ju bara 2 platser så vi kan inte hämta barnen i den. Lite tjorvigt. Men ja, jag försöker röja upp så vi ens kan gå här inne. För det var liksom verkligen så här. Pang. Det var, jag vet inte vad som hade hänt riktigt. Det var saker exakt överallt. Men ja, jag är på väg i alla fall. Så jag ska bara fortsätta göra klart det. Hampus har varit och cyklat nu då, så han är på väg tillbaks från förskolan. Det tar ju inte en stund, han måste cykla 2 gånger fram och tillbaks till förskolan. Så tar det en stund av dagen att göra det, även om man bara, alltså cykla fram och tillbaks till förskolan tar i alla fall, säg 50 minuter totalt. Alltså inklusive snabb hämtning. Men ja, så är det. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi kör igång med städning så den är klar i alla fall. Eller klar, men vi är på god väg så vi kan röra oss. I'm going back up to make my last stand. I'm gonna dust it off with my own hands. Black blizzard coming. Old man keep running. You better get while you can. We were broke, cold, let in, pushed out. Thought I heard it so to up and leave this town. Head out west, they say. Går det bra för oss det här? Tveksamt. Jag tycker att jag har röjt till det bara. Alltså jag sitter mitt i skiten här egentligen nu. Har försökt att ta hand om efterdyningarna av Sälj Live. Bling, där kommer någon som vill ha någonting skickat kanske. Ja. Jag har ju mejlat till alla som har handlat på Sälj. Det är ju 2 Sälj Lives. Jag mejlade alla, de började mejla tillbaka och ja, alltså, vi började ordna den här lilla påsen här med
det som ska skickas. Ja, och om en kvart så har vi möte med Norge. Då ska Norge ringa. Norska Dagbladet ska ringa. Ja, fantastiskt, de vill snacka lite med oss. Så att vi ställer väl in oss på det nu. Gör ordning lite kaffe, sätter oss i telefonmöte och sitter här mitt i skiten en stund. Och sen får vi ställa klart. Det har varit lite ombytta roller idag. Det är jag som brukar sköta det med sälj live, men jag sa ja. Skulle du kunna göra det? Så ja. Har jag försökt att röja istället. Ja. Som jag sa, så kaoset från gårdagen var inte så himla roligt. Inte superkul, nej. Nej, så nu är det så här, nu är jag liksom dammsugit till och med under sängarna och sådana saker. Ja, men det är bra, det behövs ju. Ja. Det som skedde, det var ju att vi träffades genom jobbet, allihopa. Erik... Nej, det var alla tre, så att säga. Alltså, för det som hände, Linda och Erik, de hade ju bott i Göteborg. Och så flyttade de till Strömsund där jag bor då. Så var telefonmötet med Norska Dagbladet klart och vi får se hur det här blir nu då. Hon ska skriva ordning någonting och skicka över det till oss för korrekturläsning tror jag. Det är alltid så där när man pratar med någon som inte pratar samma språk. Även om norska och svenska är väldigt likt så är det ju inte samma språk. Så det kan ju ganska lätt bli missuppfattningar. Men ja, det känns bra med det tycker jag. Inte att det blir missuppfattningar utan att vi har pratat med Norska Dagbladet. Så får vi se vad de får till av det. Vi har också börjat packa ordning den här feta Ullaredskassen med post som ska iväg nu då. Ja, här, ni är duktiga på att mejla och svara på mejl här så att man kan få klart saker. Så... Det får bli imorgon. Imorgon är det fredag och då ska vi göra en fredagsrunda över planen. Och då får det ingå att vi ska på posten bland annat. Men nu ska vi ta runda av här. Klockan är snart 1. Vi har fortfarande torsdag. Barnen ska hämtas på förskolan. Nils och Signe kommer hem och så rullar den här torsdagen på helt enkelt. Så tar vi och tackar för nu. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Kom ihåg att tumma upp den, prenumerera på kanalen och häng vidare med oss. Vi satsar nu på livesändning i lördag kväll och ny vlogg på söndag. Tjingeling!